Men där är ni ju. Ni kör välkommen till Hjälby, Sven här. Vi har varit i butiken och hittat någon begränsad upplaga från Estrella. Sombreros, heta häxhattar då med extra frasiga smak av chili och gräddfil. Det här ska bli spännande. Det kostar 18,50 på Willys just nu alltså. Och rätt överkomligt ändå. 120 gram, rätt liten påse, men det räcker. Den ska även finnas med sour cream, den är blå påsen har jag sett på nätet. Men som vanligt bor jag i en håla och där finns det inte det. Vi ska ju titta i påsen, väldigt viktigt. Ta upp, känna, främma, smaka. Helt typisk sån där majsrut sombreros. Jag är stort fan av vanliga sombreros. Läskigt, kusligt goda. Vad ska man säga? Ja, kusligt goda. Det är ju liksom första nya Halloween-snackset jag har sett på länge i en butik. Den här var god. Och min sån här 10-gradiga skala vill jag gärna ge den här ett väldigt högt betyg. För det här var gott. Det blir en 8. Jag kan till och med höja på 8,5. Det här var gott. Tala inte om det för någon för att ta det slut i butiken. Så jag säger tack en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag blir ett eller annat lite inspirerat att köpa häxhattar. Gör det. Käka dem. Ha dem till en film. Eller något sånt. Eller sitt för er själva. Får ni ha det. Tja.